Flärp hit och flärp dit, om du inte har en flärp så är du inte cool längre. Eller hur, Sony? Och HTC. Och Samsung för den delen. Eller är Samsung coola? Ja, fast de har ju den här böjda skärmen av en anledning. Och det är ju coolt. Eller? Ah, skitsamma. Om du ska ha en flärp så finns det bra och dåliga sätt att göra dem på, och iPhone 10 har den sämsta flärpen. Ja, detta är quite obviously min personliga åsikt, och iPhone 10 var den telefon som vi gav absolut högsta betyg till under 2017. Vi älskar fortfarande den telefonen av många anledningar. Skärmen är dock inte riktigt optimal, eller snarare mjukvaran och skärmen tillsammans är inte optimal. Detta kommer kanske inte som en stor överraskning. Vi sa samma sak redan i vår test i höstas. Men nu finns det fler exempel på mycket bättre implementeringar, så nu känns det kort sagt betydligt sämre i jämförelse. Vad är det då som är dåligt med den? Det mest uppenbara problemet med flärpen på iPhone 10 är videos. För Apple har bestämt sig för att visa videos på ett av två sätt. Antingen med full bredd så att flärpen är i vägen, eller med stora svarta kanter runt om hela videon. Och inget av de här alternativen är bra. Här föredrar vi inte bara flera konkurrenter, utan vi föredrar faktiskt iPhone 8 som inte behöver göra de här underliga kompromisserna. Vilket är då det bästa sättet att hantera videos på? Vår stora favorit är Huawei P20 och P20 Pro. De har nämligen fingeravtrycksläsare under skärmen, och det gör visserligen att skärmen inte får lika stort utrymme på framsidan, men det betyder också att Huawei har en unik möjlighet, för genom att gömma skärmen bredvid flärpen så kan videos visas i fullt 18:9-format och samtidigt behålla en snygg, symmetrisk design med ganska exakt samma svarta kanter både till höger och vänster om videon. Här får videon största möjliga storlek utan att gömmas bakom flärpen och utan att få telefonen att kännas skev eller osymmetrisk. Ett annat bra exempel är OnePlus 6. Vi testade den telefonen bara häromveckan, så om ni inte har läst testet, länk i beskrivningen. Den har i alla fall en lösning som är väldigt lik Huawei P20. Den visar nämligen videos utan flärpen och använder hela skärmen som har ett 18:9-format som till exempel passar perfekt för många Netflix-serier som numera produceras i 18:9-format. En annan fördel med både Huawei P20 och OnePlus 6 är att de låter oss gömma flärpen. Då behöver vi inte skämmas över den tekniska kompromiss som flärpen faktiskt är, men samtidigt utnyttja fördelarna med den. Statusfältet visas i svartvitt längst upp och ger mer utrymme för andra godsaker. En fördel med iPhone 10s flärp är att Apple har ett ganska unikt system för att låta mjukvaruutvecklare utnyttja sidorna bredvid flärpen för att visa information eller knappar i appar. I denna fotoappen finns till exempel knappar längst upp som inte tar utrymme från huvudområdet, och det gör att skärmen kan utnyttjas betydligt bättre än om statusfältet eller ingenting alltid hade visats där uppe, som så är fallet med många Android-mobiler med flärp. Och där har iPhone 10 kort sagt en liten fördel. Samtidigt är iPhone 10s flärp stor. Väldigt stor. Det låter kanske som en löjlig poäng, men konkurrenterna kan visa fler statusikoner och kan vara lite mer användbara av just den anledningen. Det kanske är bara jag, men designmässigt gillar jag inte heller riktigt hur Apple har tvingats placera statuskonerna och klockan just eftersom flärpen är så stor. Det ser nästan ut som de inte riktigt får plats, och det problemet har vi inte sett hos konkurrenterna. Anledningen till att iPhone 10 har en så stor flärp är givetvis faktumet att den har ett avancerat kamerasystem som konkurrenterna helt enkelt saknar. Och det gör det möjligt att låsa upp telefonen med ansiktet med betydligt högre säkerhet än konkurrenterna. Men oberoende på vad flärpen är till för, så tycker jag dock att det är uppenbart att konkurrenterna har bättre lösningar för att hantera flärpen. Och även om iPhone 10 var den första mobilen i Sverige med en flärp och kan sägas ha startat en stark trend, så tycker jag också att den är den sämsta på det. Om du inte håller med så får du gärna bidra med kommentarer här nedanför, så kan vi snacka om varför en flärp är bra, dålig, onödig, konstig, praktisk eller vad du nu tycker. Klicka på prenumerera-knappen så ses vi snart igen, annars så kanske vi inte ses, och det vore tråkigt. Det var därför jag skulle trycka på knappen alltså. Om du inte redan har gjort det, så att säga. Ja, you know what to do. Vi ses. Hej. Hack, flärp, notch. Om någon har något bättre förslag på vad man skulle kunna kalla den där konstiga saken på skärmen, säg gärna till. Jag behöver desperat ett bra förslag. Jag blir lite trött på att säga flärp.